Henrik Håkansson. Och tillsammans är vi Baby Grandmothers. Och vi bildades den 25 september 1967. Och vi höll på till ungefär den 23 december 67. Sen så var det ett uppehåll, sen så gjorde vi tre spelningar som förband till Jimi Hendrix. Och det var Göteborg och Stockholm och Sandviken. Sen gjorde vi ingenting, sen så åkte vi till Finland. Och fick där, tack vare Emma Nominen, spela in en singel som heter Being a Small Life. Och Somebody Keeps Calling My Name. Skivmärket Eten Pain, som betyder forwards, eller framåt. Innan dess så när jag var på Philips som spelade, så spelade Anders Lind, senare skivbolagsdirektör för Silence. Spelade in akter som spelade just på Philips. Han hade ett discobås vid sidan av scenen. Där hade han en Revox tvåkanalsbandspelare och hängde en mick ungefär så här. Och spelade in både det ena och det andra. Ganska mycket Hans-Arne Karlsson och Hans-Arne Karlsson med Hendrix. Och även Baby Grandmothers, som blev en CD som kom ut 2009. Tack vare Stefan Keri och Subliminal Sounds. Och nu har vi jobbat vidare på det. Det var en anledning till varför vi träffades igen. Annars så hade vi ju levt parallella världar, kan man säga. Pelle och jag levde först samma väg från 65 till 76-77. Där sprack våra, där gick vi så här. Och under tiden så träffade vi Bella, som sagt, 25 september 67. Och vi höll på till 71-72. Ja. Sen försvann han ut i dansbandsträsket. Och Pelle hamnade i på telegrafens träsket. Och vi sa upp, Pelle och jag sa upp våra civila yrken. Jag på Televerket som ingenjör och Pelle som gick och sköt lik på vagnar på Danderyds sjukhus. Eller han jobbade som vaktmästare på sjukhuset. Och vi slutade våra respektive yrken för vi tyckte att det här med att vara musiker verkar väldigt kul. Och är man då 21-22 år så finns det liksom inga hinder egentligen, då är det bara att köra på. Man ser ju inte längre till morgondagen tydligen. Och i och för sig så lever jag ju fortfarande. Men nu har jag ju både hus och villa och bil och katt. Och fru som sitter där, sköter om butiken. Där finns det alltså lite vinyl från våran senaste och första inspelade vinyl. Som vi spelade in 2011, 2016 och 2017. Och det samlade finns på vinylerna och CD. Nu tänkte vi försöka göra det som vi gjorde där i studion. Men det blir förstås på ett annat sätt beroende på vad som har hänt under dagen. Det blir liksom, eftersom vi är väldigt känsliga personer allihop, så idag började med att vi försökte leta min mobiltelefon som försvann igår kväll på truckstopp i Göteborg. Hittade den inte. Försökte gå ner det ena andra sättet. Okej, okay, det får vara så. Så vi kör ner hitåt. Kommer till Ängelholm drygt. Där vågar vi inte köra längre för bilen höll på att börja och packa ihop. Så körde vi in där och väntade på en reservbil som tur var fanns i Halmstad. Och firman ligger där i Halmstad. Och de kom inte efter 40 minuter utan de kom efter en timme och en kvart, 20 minuter sådär.
lasta om den, så åkte vi hit. Och så skulle vi till hotellet. Vi sa att det var inte bokat idag, utan det var bokat igår. Och så vi hade två hotell igår. Vi kunde välja mellan Göteborg eller Malmö. Det var tredje debaclet, kan man säga. Men sen har det gått bra. Och nu är jag här. Det där är första låten. Andra låten. Ta hela. Ta hela.